Och jag vet att när de står här inne så är de som ystra cirkushästar nästan och väntar på det här ögonblicket. Och det börjar att närma sig, för nu är klockan 11.59 och de kommer att räkna ner till 10 innan de springer ut. Och dessutom så är det så att varje klass har varit en låt som de springer ut till. Så nu drar det strax igång. Jag får ta fram utspringsordningen också. Det här var Imas 14 som kom. Nu är det dags för IMAS 15A och IMAS 15B. Klass SA 15A. This is gonna be the best day. Och nu kommer nästa klass som heter ESDT 15. Nu är det dags för individuella programmet.
Nästa klass, ESMU 15. Nu kommer klass SA 15-10. Nu kommer estetiska verksamheter. Nu klass ESEM 15. SA 15C.
Nu kommer klass U15. Och så klass SA15D. Och så sista klassen ut som är ESBD 15.